Svinica. Himla söt. Tjejka! Henrik! Jag ska hoppa upp där. Nej! Titta vad fan är det? Alltså seriöst, det var sämre. Jag sticker! Jag ser att du... Jag sticker! Han kommer inte på, han kommer inte på! Han kommer inte på, han kommer inte på! Han kommer inte på, han kommer inte på! Men vad gör du? Jävla hora! Det här är så jävla dåligt. Ja, vad fan, jag skulle, han blev ju ledsen. Ja, fan.